God eftermiddag, välkomna till TV4-nyheterna live som sänder efter att vi fått besked om att ytterligare en skogsbrand ska ha brutit ut. Det handlar om en brand i Almunge utanför Uppsala i Uppsala kommun. Larmet om den här branden kom för ungefär en timme sedan och det ska till en början ha varit ett litet område som har fattat eld. Men den här branden verkar sprida fort och just nu rapporterar Expressen att det är cirka 100 gånger 200 meter som brinner. Vi har inte fått något besked om det är så att det finns människor här i närheten. Det ska inte vara någon större bebyggelse i alla fall. Och det är ungefär 8 enheter från brandkåren på platsen. Med oss nu på telefon har vi Magnus Bengtsson som är ledningsbefäl på Storstockholms brandförsvar. Välkommen till oss här i TV4-nyheterna live. Ja, hej. Vad kan du berätta om den här branden? Ja, som sagt var, det är ju en brand då, i skog vid sjön Långsjön. Strax innan Almunge. Och mycket riktigt är det 100 gånger 200 meter som brinner. Vi har ju som sagt 8 enheter på plats. De kommer då från Fyrislund, Almunge och Rimbo brandstationer. De har påbörjat släckning. Kommer även komma en helikopter för att hjälpa till med vattenbombning klockan 17. Kan det bli tal om att skicka ytterligare enheter till platsen? Eller vilken kontroll har ni på branden, känner ni? Branden är inte under kontroll, men i nuläget så kommer vi nog inte att skicka, utan man klarar sig nog med de tre stationerna som är på plats där i nuläget. Ja, för Almunge är väl ungefär en timme lite mer kanske från Sala. Det känns som att ganska mycket av resurserna kanske är uppbundna på de andra skogsbränderna som härjer. Ja, det är helt rätt. Vi har mycket resurser i Sala, de tre bränderna som är där. Men det finns resurser kvar i Uppsala, så det är ingen fara. Vad är det för terräng det handlar om? Svår terräng. Det är svårt att komma till. Det ligger ju längs med sjön, Långsjön, strandkanten. Och det finns inga vägar så i närheten, utan det blir ju en hel del slangdragning för att få fram vatten till det drabbade området. Och även hjälp av helikopter här snart? Helikopter kommer som sagt klockan 17 och ska hjälpa till då med vattenbombning. Har ni någon prognos på när branden kan vara under kontroll? Ja, det senaste var nog att det skulle hålla på i alla fall en prognos på 3 timmar. Så det blir någonstans 7:30. Förhoppningsvis så ska branden vara släckt då. Mm. Och som jag har uppfattat är det här ett område där det inte finns någon speciellt utbredd bebyggelse? Det finns ingen bebyggelse i närområdet, nej. Så inga människor är med reservation för att man inte har koll på det såklart. Men det är inte ett område där det lär krylla av människor, utan det är möjligen så att djur kan komma till skada här och så. Ja, möjligtvis. Det är väl klart att det finns kanske någon skogsvandrare som är ute och går. Men inte någon bebyggelse så, och det finns ingen allmänna plats så i området, nej. Nej. Och uppmaning till allmänheten som är i närområdet? Ja, känner de rök och är i rök så kan de ju självklart ta sig därifrån. Man kan ringa 112 och anmäla att var man är någonstans. Mm. Ja, det blir ju så med den stora branden till väster om Almungeraden i Sala. Där har vi sett bilder på ett enormt rökmoln, i alla fall tidigare då, som man kunde se. Hur märker man av den här branden? Ser man rök? Ser man eld på långt håll? Ja, röken lär man se. Jag vet inte hur stor rökplym det är så att säga. Och det är klart att man ser röken. Och den kommer ju kännas då. Det är ju nordvästlig vind då. Så vinden går ju då sydöst om och söder om Almungen. Så Almungen kommer inte känna någon rök. Inte i nuläget i alla fall. Mm. Stort tack säger vi till Magnus Bengtsson med oss här. Och gav oss en ganska utförlig rapport om hur läget är angående branden i Almunge i Uppsala kommun. Som ska ha brutit ut för ett par timmar sedan. Och ytterligare 3 timmar ska man arbeta med branden innan den kommer att bedömas vara under kontroll. 8 enheter som ni hörde. Dessutom helikopter på väg för vattenbombning. Terrängen gör att det kan vara svårt att komma fram med vattenslangar och så vidare. Men det lät som att man ändå kommer att... Eller att utsikterna för att få kontroll med branden ändå finns där. Och vi kommer naturligtvis att fortsätta följa det som sker i området. Men vi kommer nog att få återkomma till det här vid ett senare tillfälle. TV4-nyheterna i TV4 Play håller er alltid uppdaterade.